Ja, kära vänner. Ja. Det är piglördag idag. Ja, det är väl fantastiskt. Det är onsdag. Den 8 februari är det ju inte. Nej, inte april utan det är mars. Just det. Så är det ju. 2023. Ja. Man kan ju undra vad det ska bli av allting faktiskt. Det verkar vara mycket som händer. Det måste man ju säga. Jag tror vi kör ett litet onsdags. Så där ja. Och som vanligt största av tack för allt ni gör. Det börjar bli lite hyfsat, det måste man väl nästan tillstå, va? Det verkar som vi hamnar rätt på hela tiden. Hela tiden, gång på gång på gång. Kan det vara möjligen på det viset att det beror på att vi har en problemformulering som är liksom fundamental på något sätt? Kan det vara det? Ja, det här med monetärmekaniken, skuldmättnaden i systemet, den roll det spelar för ekonomin, ekonomins interaktion, sammankoppling med informationshanteringen, ja, just det. Ekonomin, monetärmekaniken, geopolitiken, den emotionella självförståelsen, det där konstiga ordet som, ja, hittade jag på också då i de tiderna för länge sedan. Och jag har skrivit rätt så många artiklar. Kan man säga, ja. Ja, jag vet inte. Ett antal hundra i alla fall. Alla gånger. Ja, det står nya tider för dörren. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Wonderpods är Wonderpods helt enkelt. Ja. Och alternativrörelsen gillar inte Wonderpods. Så enkelt är det bara. Jag vet inte. Det blir inte bättre av det här med IQ-testet då heller kanske. Men nu vet inte jag, nu är kanske ett alternativrörelse just så mycket utsatta för vax på det sättet. Alltså, nej, där har de i alla fall så långt de har kommit. Men sen går det väl tunt allt som oftast. Men det ska man väl säga till alternativrörelsens fromma där, att jag har ju under senaste dygnet faktiskt tagits ner en hel del flaggor och ja, det har det ju gjort alltså. Ja, det är ju klart att i de här tiderna, det står ju så att säga förändringar för dörren. Och de här förändringarna, de är ju av vad man kan kalla för tektonisk natur. Alltså det är jättestora förändringar. Själva marken, ja, förutsättningen på något vis förskjuts. Märkligt. Det verkar som att människor förstår mer. Ja. Ett paradigmskifte är som informationen lagrat i ett rum under många år. I väntan på att någon ska låsa upp dörren och att den blir upptäckt. En virtuell nyckel krävs för att låsa upp dörren. Det krävs en offentlig tillställning, ett uttalande i nyheterna eller en viss fras för att låsa upp dörren. Vi tänker till exempel på Hultqvist, den djupa staten var väl en sån kanske. Några uttalanden i nyheterna, och det kan vara sånt också, ja.
Det kan vara over the top signalering och så vidare. Ja. Ja, de flesta behöver en sån där liten en spark där. Eller att informationsrörligheten byter riktning. Ja. När dörren öppnas och ögon ser vad som finns inuti rummet kommer ingenting någonsin att bli detsamma igen. Ingenting någonsin. Det är helt omöjligt faktiskt. Vi lever i en kultur av politisk korrekthet. Där människor sannolikt kommer att bli mer förolämpade av en felaktig färganmärkning eller ett viftande långfinger än av ett krig. Som i de flesta mallar för social ordning. Så är politisk korrekthet bara ännu en illusion. En konstruktion som är köpt in i vårt medvetande. Det finns därför att ge intryck av att samhället bryr sig. Samhället bryr sig inte i verkligheten. Inte alls faktiskt. Nej. Vi får höra varma och fluffiga saker för att få oss att tro att vi lever i en välvillig kultur. Ja. Det gör vi faktiskt inte. Den är enskilt vinstmaximerande till sin grund och funktion. Alltså. Mm. Det är dess natur och karaktär. Det är så där faktiskt kan man säga. Ja. Konstigt. Mm. Vi lever i en krigskultur som är förklädd i annat. Vi lever i en fängelsekultur. Repressiv sådan alltså. Och vi lever i en kultur av förnekelse. Inte minst självförnekelse faktiskt. Mm. Vi aktar oss alldeles för mycket fortfarande för att det här med att ta tag i våra egna känslogrunder och värderingar. Det tar emot, det gör ont, det skapar kognitiv dissonans. Vill inte erkänna för oss själva och tänk vi och fasa vad skulle alla andra tycka liksom. Jag som intäktar mig så in i helvete hård i de frågorna. Ja, jag vet inte. Ja, som sagt, förnekelse. Men allt går ut på att hålla oss känslostyrda, irrationella. Den enklaste känslan att skapa för detta är rädsla naturligtvis. Mm. Corner moment coming up kanske då va? Mm. Vid 17 års ålder behöver ett barn fortfarande en lapp från sin mamma för att bli befriad från en dag i skolan. Jo, det är ganska oskyldigt, varmt och fluffigt. 6 månader senare kan barnet skjuta med gevär och marschera i frontlinjerna i ett främmande land och få dem att döda andra människor. Och när just den sonen eller dottern inte återvänder hem säger man då helt, ja, kallt att ja, frihet är inte gratis, nej. Och att ditt barn har betalat yttersta priser för det underbara liv vi njuter så mycket av idag, ja. Det underbara livet minus det vackra barnet vill säga. Mm. Så tagga ner lite grann i det här. Det här med krigsromantiken alltså. Mm. Fast det kan man väl säga åtminstone till alternativrörelsens from att det är inte så mycket mer det där längre. Men fortfarande finns det ju många inom så att säga, alternativa som tycker då på något vis liksom att det är skit med de här länderna som har exploaterats under flera hundra år, att de så att säga är trötta på det. Mm. Att vi tillhör den exploaterande sidan, det, ja, nej, det är inte så allvarligt på något vis hos många fortfarande alltså. Ja. Förmånen att få vara skuldsatt heter ju egentligen allt vi har i det här landet. Mm. Fortfarande ett original i många avseenden och stycken. Inte minst det här med skuldsättning. Inte minst det här med skuldsättning. Och det har ju satt sin prägel. Den svenska befolkningen och privatskuldsättningen. Det är ju en mycket märklig situation. Alltså, borde kanske fler tänka på hur det här kommer sig. Mm. I en krigskultur går man i krig mot allt naturligtvis. Och vi har det så kallade kriget mot terrorismen då från 2001. Och som teoretiskt sett inte ens kan vinnas överhuvudtaget. Alltså ett abstrakt substantiv. Ja, vilket naturligtvis därför utgör själva det fundamentala syftet med det kriget då. Det är omöjligt att avsluta i krig mot en fiende som inte definieras som en geografisk avgränsad yta eller en numerär. Alltså det är inte ens en entitet på det viset alltså.
Det går ju att bedriva terrorism ur hur många perspektiv som helst. Vad var den där terrorismen egentligen för någonting? Konstigt svårt att säga, men bland de tidiga fanns i alla fall några exempel med Sverige. Och så var det någonting med att utbilda terrorister och förse dem med vapen, beväpna dem, alltså Boforsaffärer och Telubaffärer, Robot 70 och sådär. Ja, det var ju det. Det var ju konstigt. Ja. Det är nog helt otroligt, tycker jag. Ja. Så det här kriget kommer att fortsätta, inte bara på utländsk mark utan även just här i det goda gamla landet. Det pågår ju. Men det här kriget är ju, som sagt, det är ju ett informationskrig. Mm. Det är ju det. Man får nästan säga att bara namnet på nationalsången gör mig illamående numera. Du gamla och rädda kanske det skulle heta. Mm. Fast vi vet ju inte ens hur gammalt det har varit. Nej, det gör ju inte det. Någon har ju liksom tagit monopol på något vis. På användning av pennan i de sammanhangen. Mm. Så vi har vissa svårigheter att lokalisera oss i tillvaron. Eftersom vi inte har riktig koll på var vi har varit någonstans. Så, ja, det blir ju kanske svårare att dra ut det här gentemot framtiden. Mm. Så är det nog faktiskt. Och det kanske man ska börja tänka lite mer på nu. Ja. Vi älskar ordet krig alltså. Ja, vi måste. Vi har gått i krig mot droger och fattigdom, om hunger, om fetma. Och naturligtvis ska vi inte glömma dessa krig som utkämpades med slag, rustning och vapen. Alltså den kinesiska militära verksamheten. Vi vill bara göra krig av allt, eller hur? Eller? Mm. Det är konstigt alltså. Men krigets faser behövs för att hålla oss rädda. Vi är alla i krig för denna sak. Nu har vi kriget mot covidiotin. Mm. Fast egentliga krigen som vi ändå alltid har bara, det är kriget mot oss själva, inom oss själva. Mm. Vår föreställningsvärld, våran grund, våra känslogrundande värderingar i det. Det finns betydande överenskommelser som görs bortom kulisserna eller bakom kulisserna. Det finns delaktighet och samarbete på en nivå som är sinnesrörelseskapande för en nyvakna kanske. Det är lite för mycket kanske här. Varför tar det delar med elefanter och sådana där grejer? Låt oss inse det här nu. Ofta finns det mycket pengar att tjäna på båda sidor av krigets ekvation. Opiumhandeln i Afghanistan är bara ett exempel på våra tappra utlandsinsatser. Mm. Ja, business har aldrig varit bättre eller mer lukrativ eftersom USA lånar ut sin hjälp i vanlig ordning som verkställande hand. Ja, lånade och lånade, sa Bill. Mm. Vad sa han om Ericsson reporter? Är det det med lånet egentligen? Alla visste ju om det där, är inte det där konstigt? Ja. Krig är en god affär för en handfull som faktiskt gynnas av det. Men till vilket pris är det här egentligen? Mm. Ja, ett av priserna är i alla fall vår ökade rädsla. Mm. Trygghetsnarkomanerna. Mm. Eller? Varför denna plötsliga vurm för trygghet? Mm. Det är farliga saker överallt. Mm. Konstigt. Skulle man kunna torgföra den här politiken utan rädslor? Skulle inte gå så bra med. Kan någon ha tänkt på det här så? Ja, möjligen. Möjligen kan de ha gjort det. Mm. Men det vet jag ju inte. Är det någon mening med att vi tillåter oss själva att vara underkuvade och manipulerade? Ska vi låta oss själva vara förhindrade att dra våra egna slutsatser helt och hållet kanske? Och därmed att agera på, utifrån vårt eget tänkande. Det är en bra grej, tror jag. Det är ingen risk att någon kommer utnyttja det där. Tänk om det finns ett enskilt nyttomaximeringsintresse inblandat i ekvationssystemet. Mm. Och vi bara blir allt mer rädda. Är det riktigt lämpligt, tror jag? Jag är inte så säker på det faktiskt. Det skulle kunna vara, för att säga direkt, olämpligt. Mm. Till och med det alltså.
Så länge vi är publiken och det är det som äger projektorerna har vi förlorat alltså. När vi tillåter oss själva vara placerade på det här sättet så har vi i grund och botten efter diktat av en tillskansad myndighet gått med på att spela med på deras regler, alltså enligt deras regler. Och hur ska vi någonsin vinna om vi behåller den positionen? Det går ju inte. Och det enda sättet vi kan förflytta oss och vår själsliga disposition i det här, det är faktiskt genom att utvecklas. Ja, det är ju konstigt att det kommer in den vägen också. Det är ju märkligt. Riktigt konstigt faktiskt. Varför är det så svårt då? Eller varför är det så att folk kryper ihop och duckar och samarbetar med ett system som är självklart korrupt i sig själv och arbetar mot mänskligheten? Tror vi verkligen att vi kan tilltala, blidka eller modifiera de här befogenheterna medan det enskilt gynnande systemet urskillningslöst stampar på varje levande område av våra liv alltså, och vägrar svara på frågor om innebörden av dessa eller dess förmodade beståndsdelar och blankt struntar i att följa sina egna regler dessutom alltså? Jag vet inte. Svaret är ju bara, det är ingen mening alls att hålla på med det där. Det är ju helt fel alltså. Men samtidigt är det ju så att för att kunna komma någon svart i det här så måste vi så att säga uppnå en kritisk massa av medvetet medvetande hos befolkningen. Det måste vi göra. Det går inte annars. Nej. Och det har vi kommit långt med. Jättelångt har vi kommit. Det har vi gjort. Och det behövs inte mycket nu. Jag undrar vad svenska medier tycker om det här med 6 januari. Det lär vi få se helt enkelt. Ja. Vi ska alltså inte gå med på det här och om vi vill leva vidare som människor. Spelet är nämligen riggat så att ja, vi helt enkelt inte kan spela efter de här reglerna längre. Och det gäller oavsett på vilket sätt som man vill använda det här på. Allt syftar nämligen till att det alltid finns några som främst gynnas av det här alltså i mänskligheten. Och då är det de som har konstruerat det här systemet. De har liksom inte släppt taget om det. Nej. Och de här grundpunkterna som vi alltid pratar om i det moderna kriget. Och man har liksom inte missat att de är viktiga. De är jätteviktiga alltså. Ja. Konstigt då. Det där. Som, ja, det är som en riktig paradox då. Vi måste bryta på något vis. Och det vi kan bryta, det är oss själva. Och ingen annanstans. Nej. Och när vi är tillräckligt många som har gjort det, då går det inte det här längre. Det är lite grann som sagan om ringen där med Sauron. Han får fingret avhugget där. Säger det. Eller när han slänger ner ringen i lavan. Det bara... Då går det, funkar inte längre. Nej. Det gör ju inte det. Ja. Maktens främsta verktyg. Ja. Det är ju som det är alltså. Vår rädsla. Och dess målsättning är att göra dig liten och osäker. Tänk vad konstigt. Att det blir just så då. Det är ju konstigt. Och därför kan man ju undra då med de här defaitist-historierna alltså. Varför gör man det? Varför sprider de rädsla på det viset för? Det är konstigt. Förstår de inte att det är rätt kontraproduktivt? Det kommer att gå som det ska ändå, men det skapar bara mer lidande om man beter sig på det viset. Är det kanske syftet rent utav? De kan inte vara så naiva som de tror att de ska komma i land med det här. Alltså det går klart. Nej, det tror inte jag på. Så jävla hjärndö är de inte. Lite bättre prestanda än så tror de är försedda med intellektuellt. Faktiskt. Men det kan ju vara fel alltså. Ja. Det är ingen slump att den själsliga ofärden som sprider sig i samhällskroppen förefaller epidemiskt betingad nu. Det är liksom själva meningen här också. De kommer inte hjälpa till med att ta folk ur det här. Jag tror jag börjar skriva de här artiklarna av en anledning faktiskt.
för att hjälpa människor och försöka titta på det här på ett lite annorlunda sätt. Vinkla ut sidorna lite på perspektivet. Få lite mer vidd och ett större möjligt djup. Det var nog så, men ja. Det är helt och hållet i det eget val då, om du vill att ödets, ljusets damoklesvärd nu ska falla över din egen rädsla eller över din egen nacke. Det är ju vad som står till buds. Alltså rädslan kommer du att slippa, men du kommer leva eller dö. Alltså om man går under med det här, om man inte försöker utvecklas, det är bara så alltså. Förr eller senare. Vi måste ta ett steg som mänsklighet nu. Vi måste släppa taget om den här filosofiska materialismen. Vi måste gå mot att bli mer moralfilosofiskt orienterade. Filosofisk idealism. Det är ju det. Det går liksom inte att ha enskild nyttomaximering sådär ohämmat. Marknaden. Nej, det går inte. Ja. Mycket konstigt, för jag tycker många är fortfarande. Det finns bara ett spår som leder till något till ljuset. Och ja, det finns alltså inga val i det här perspektivet alltså. Det finns många saker jag måste lära mig att göra för att komma rätt i mina beslut och kräva av mig själv om jag ska bli mer självständig. Alltså, ofta handlar det om att kassera eller omarbeta idéer som jag har stått fast vid under hela mitt liv. Alltså, det kan man ju säga när man går tillbaka och tittar då. När börjar man minnas saker i livet egentligen? Vi har först när man tittar tillbaka och så tänker man så här, men minns jag några andra saker relativt det här, parallella saker som jag kopplat till, vad var det för sinnesstämningar i samhället då, vad upplevde man för någonting? Det verkar ha varit en illasinnad psykosocial ingenjörskonst som var i farten där. Kan aldrig varit meningen, va? Nej, då skulle ju någon ha sagt något. Ja, det var konstigt alltså. Jag finner att följa denna väg inte sällan innebär att framkalla besvikelse i andra människor som tidigare har förlitat sig på min ståndaktighet i ämnen som jag numera omprövar. Och det kan man väl säga i lite veckans understatement, men den här artikeln är ju 100 år gammal. Så här, så. Men, och en gång var det ju sådär liksom att jag var ju milt uttryckt filosofiskt materialistiskt sinnad så. Men det gick liksom bort med det här med pengarna alltså. Oj, vad tyckte jag för jobba för dem alltså. Men det kanske berodde på att det aldrig blev nog mer än sådär. Det blev inte sådär jätteroligt när jag kom på att någon gjorde dem på det viset alltså. Nej. Och dessutom ett gäng töntar liksom. Nej. Vad fan, halva elevrådet i gymnasiet liksom. Nej, men typ alltså. Men shit alltså. Ja, som sagt. Besvikelser i andra människor. Vad innebär det då? Vem sak är det? Ska jag inte säga som det ska ljuga? Kanske. Alltså, jag hade en gubbe en gång. Alltså, jag var jävla osams. Alltså. Sådär. Och ordförande i den olympiska tyngdlyftningsklubben. Liksom. Jag jobbade med styrkelyft då. Jävla av i krig alltså. Men han hade en jävla fin egenskap. Alltså. Kari Osvaldsson hette han. Han var fan en ärans skitstövel alltså. Man visste vad man hade. Han ljög inte. Aldrig. Det blev med tiden... Ja. Rätt så nära vänner alltså. Sådär. Ja, det är speciellt alltså. Ja.
Och det gäller att ompröva sina känslor, grunder och värderingar, som vi har sagt så många gånger nu. Och ja, de likasinnade samlas allt mer nu. Och det märker ni själva. Det är en helt annan sak det här nu mot vad det har varit. Det kan vara mycket svårt att finna styrkan i att alltid bejaka sig själv då, mitt eget tänkande. Och när jag försiktigt går igenom allt det här röriga bagage som plötsligt dyker upp. Alltså, när jag på nytt granskar mig själv och mina tidigare nuvarande åsikter. Tidigare och nuvarande åsikter och handlingar i ljuset av en förändlig verklighet. Att erkänna min faktiska brist på att ta eget ansvar. Jag trodde faktiskt jag var helt ansvarig. Det var liksom, det kan vara svårt det där. Man hade liksom ingen koll. Man tog ett ansvar. Men det gjorde man ju inte. Man hade ju ingen koll. Inte ens på sig själv. Och det kan bli lite tjurigt faktiskt. Faktiskt. Ja. Och erkännandet av egna brister är inte alltid så lätt. Och såväl som det utgör en ovillkorlig förutsättning för den vidare utvecklingen. Det är så enkelt att projicera sin inre situation och upplevda brister på yttre omständigheter. Och peka finger alltså. Att sluta försöka. Precis som att förutsättningen för att kunna göra någonting av verkligt värde bygger på insikten om nödvändigheten av den alltid fortsatta utvecklingen av sig själv. Alltså, annars stannar man ju och dör man som människa. Mm. Till slut har man bara katten att prata om. Och det är inte säkert att så många härdar ut det sällskapet helt enkelt. Nej, det är det ju inte. Å andra sidan är det givande och självbejakande när jag börjar att fatta beslut för mig själv. Men jag tillämpar mitt eget kritiska tänkande och min självbildsrevision. Men jag blir också allt mer ensam medan jag ändå blir allt mer fri och sökande efter samförstånd. Det blir liksom synkroniciteten som är grejen. Ja. Det visar sig att genom att acceptera ansvaret för resultatet av mina beslut fullt ut, mer känt som mitt eget tänkande då, istället för att skjuta upp till någon annans svar eller att fixa det där, fattar jag faktiskt bättre beslut för mig själv genom att använda större perspektiv. När jag vet och accepterar i förväg att drabbas av alla konsekvenser av mina handlingar blir jag mycket mer försiktig och medveten, eftersom jag försöker undvika dåliga resultat. Jag börjar anamma insikten om att utveckling av ett förlopp stoppar här i mig, om den finns någonstans alltså. Och det finns ingen kvar att skylla på än mig själv för den plats där jag befinner mig själsligt. I slutändan sover jag bättre för det, och idag då känner jag mig klarvaken. Mm. Ja, när jag började skriva dem där för över 15 år sedan är det väl. Något sånt där då. Ja, det var tidigare då, men då var det inte så många som var så intresserade av den där typen av frågor. Men det gick så att säga lite trögt på den fronten. Mm. Nu är läget helt annat. Det är en helt annan fråga rakt igenom, är det? Ja, det är trevligt måste jag säga. Och ekonomin är ju vad den är, och det här med centralbanker. Mm. Experter spår ränta på 6%, det är en rimlig chans för det då. Omni ekonomi och världens största kapitalförvaltare BlackRock bedömer att det finns en rimlig chans att Fed höjer styrräntan till 6% och låter den ligga kvar där under en längre tid, rapporterar flera medier. Men förr eller senare kommer ju man att upptäcka då från marknadens sida att det finns ingen mekanisk koppling emellan. Och ju snarare som marknaden upptäcker det, desto tidigare kommer det här spektaklet att ta slut alltså. Mm. Och att sitta mässa det här 2014 och tro att det skulle gå i land, det gjorde jag faktiskt inte så alltså. Nej, jag förstod att du skulle ta det delar. Det var inte riktigt klart för mig hur små delar det måste vara. Mm. Så här 10 år senare så hade det varit bättre att ta lite mindre delar.
från början. Så man vill inte vara fräck eller då, så där, och skriva folk på näsan att de är lite tröga. Det är onödigt liksom. Mm. Ja, ja. Det här, ja, BlackRocks investeringschef Rick Ryder skriver att USAs ekonomi har visat sig mer motståndskraftig än väntat. Ja, den är inte lika räntekänslig i den här ekonomin alltså. Ja, jag vet inte. Det där med BlackRock alltså, inte det konstiga grej. Har inte de köpt in några obligationer? Har inte de varit rådgivet i Riksbanken ett idag? Eller kommer jag ihåg fel? Nej, det gör jag inte. Just ja. Mm. Den där Thiel, ja, han Palantir, Thielsen, Thielen där. Ja, som Trump har tillgång till, ja. Just ja. Det här är också konstigt. Mm. Tänk att de inte kom på att de skulle kontrollera de här innan. Ja, jag vet, det är konstigt alltihopa. Ja. Det är speciellt, alltså inflation. Mm. Ja. Matprishöjningar kanske, matprisinflation kanske. Det är ju senaste veckans. Mm. Kan det vara något? Ja, vi kommer nog tillbaka till det tror jag. Faktiskt, vi har inte sett det sista. Det verkar som ICA-handlarnas förening är inkallade. Den heter väl inte så länge, men den hette så en gång. Mm. En av initiatörerna där, alltså initiativtagare tror jag heter rösten. Han drassgubben där alltså. Bakom varje stor man finns en ännu större kvinna. Hans kvinna har de bara 51 tror jag. Var faktiskt, de var rätt liten. Men jävla argsint alltså. Jävla argsint kärring alltså. Mm. Det är speciellt alltså. Maken till jävla toffel alltså. Hemma. Inte så mycket annars. Nej. Ja, det där är konstigt alltså. Ja. Och i USA då med den här 6 januari historien alltså. Det kommer ju bli någonting helt makalöst konstigt nu för svenska medier. Ska de skita i att rapportera kanske? Hur blir det med trovärdigheten? Alla medier som vill ha någon trovärdighet framgent måste ju rapportera om det där såklart. Ja. Och det är inte bara lite grann som är tokar alltså. Ja. Den där skjutna polisen blev visst inte skjuten. Nej. Och bockhornsmannen höll jag på att säga. Men, ja. Han ser ut som han ser lite ut som en sån här Axel Oxenstierna vapensköld va? Ja, lite grann så ja. Mm. Konstigt det där. Hur det kan bli egentligen. Det där är lite märkligt. Eller är det inte märkligt? Är det planlagt kanske? Strategiskt planerat? Jag vet inte faktiskt. Ja, det verkar inte vilja ge med sig i alla fall. Och det finns väl inte fler gigantiska bluffar. För då hade ju någon sagt något som sagt. Och stormningen av Kapitolium var en gigantisk bluff alltså. Oh. Varför tjänar de människorna som inte vill att allt ska vara transparent egentligen? Mm. Varför vill de ljuga för? Varför vill de vilseleda och bedra? Eller kände de inte till det? De trodde det var så. Jag vet inte. Talmannen i amerikanska kongressen försvarar det här med att dela bilder från det här upploppet med Tucker Carlson då. Det är ju världens liv om det där nu. Och ja, människor förtjänar transparent när de lär sig om 2021 års händelser. Mm. Och han, McCarthy, försvarar sitt beslut och delar mer än 40 000 timmar av säkerhetskamerabilder från upploppen där. Och det är tiotusentals kameror som har filmat det här och det finns inte så mycket att be för helt enkelt. Nej. Mm. Hela storylinen var ju riggat hela skiten alltså. Mm. Poliserna öppnade och... Ja, men hur ska Aftonbladet, Expressen, Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter förklara vad de har skrivit utifrån de här övervakningsfilmerna?
Hur någonsin ska de kunna framstå som någonting annat än kompletta idioter? Med hänsyn taget till vad de har tagit sig för i anledning av den händelsen. Ja, det var en märklig fråga faktiskt här. Det kommer gå fort. När som helst nu. Först går det för långsamt och sen går det för fort. Vi får hoppas att det inte går så fort så vi tappar. Ja, förståendet. Det gör vi inte. Ingen fara. Det gör vi inte. Nej. Och det är klart att det här med att Tucker Carlson gör en sån grej. Tänk att han heter Tucker Carlson alltså. Är inte det konstigt? Han heter Oliver Carlson från början alltså. Originaluppsättningen där alltså. Och Tucker Carlson 1 alltså. Han kom från Gotland. Han ägnade sig åt att infiltrera Hollywood för att se till att Hollywood-propagandan följde den givna mallen. Och så var han kommunist då också. Makan Rosenberg. Konstigt. Oliver Carlson från Gotland. Det kanske Tucker Carlson känner till, jag vet inte. Det kan ju vara det jag regisserat allt det här. Och det kan ju vara planerat sedan väldigt länge också dessutom. Det vet ju inte vi sådär. Det kan ju vara det ena eller andra alltså. Ja. Och man hävdar från McCarthy sida då att... Och man kan säga McCarthyismen då. Det är ju lite märklig då. För det var ju, gick ju ut på att jaga kommunister. Alltså nu är talmannen heter samma sak där. Det är ju jättekonstigt. Ja. Men den här inte så kommunistjagande då. I alla fall inte öppet sådär. Ja, talmannen han säger att transparens. Alltså det var som behövs. Alltså folket måste kunna se på vad det här är. Få en bild alltså av det här. Det är det mest rättvisa sättet alltså att göra alla bilder offentliga och tillgängliga så att den 6 januari händelsen aldrig inträffar igen då. Ja, och Tucker Carlson han hävdar ju då att insistera på att filmerna demolerar allting som har sagts alltså, och hävdar att den 6 januari var ett uppror, hävdar man ju då tidigare så här, men de flesta som gick in i Kapitolium den dagen inte ägnas åt våld och vandalism eller någonting, utan var ju poliserna som släppte in dem. Ja, tittar man på de här filmerna, behöver bara se ett par klipp, så förstår man ju det är någonting som är jättekonstigt i förhållande till vad som har förmedlats i svenska medier. Men hur ska de förhålla sig till det här nu? Vad ska de göra? Är det svårt nu på något vis det här? Nej, jag tror inte det faktiskt. Ja. Och amerikanska polischefen Tom Manger sa att Carlsons show var fylld med kränkande och vilseledande slutsatser. Enligt ett memo från internavdelningen som citerades av CNN. Alltså. Ja. Och hon påstod att man använde deeskaleringstaktik för att försöka övertala upprorsmakare att få varandra och lämna byggnaden istället. Därför det såg ut som att det var en guidad tur där inne rent utav. Ja, några sådana slagsmål och vandalism, det såg man inte så mycket av. Var några stycken då, de var ju pinpointade och tillhörde väl de här bokstavskombinationsorganisationerna. Det är mer känt som underrättelsetjänster tror jag. Just ja. Ja, det där är konstigt. Alltså, det här kastar ett helt annat ljus över vad som faktiskt hände, säger Donald Trump. Han hävdade vidare att husets valkommitté som undersökte stormningen av Kapitolium var en gigantisk bluff. Ja, det var ju konstigt. Tänk att det kommer fram nu också. Ja. Och alla de här... Ja. Det sitter ju folk i fängelse med det också, inte det? Vi kommer tillbaka till det. Det är jättekonstigt. Jättekonstigt alltså. Hur kunde det bli så här dumt alltså? Jag vet inte. Det skulle kunna bero på att det är planlagt. Det skulle kunna bero på att det här är ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt på global skala. Det kan ju vara det, alltså. Man vet inte riktigt.
Och Riksbanken polisanmäler dataintrång, pekar ut hackergrupp, och behöver väl inte säga egentligen att man misstänker att det är en rysk grupp då, men det, ja, man får väl säga ja. Det finns anledning att anta att Riksbanken blev utsatt för dataintrång, står det i alla fall i polisanmälan, och det hänvisas till hackergruppen Anonymous Sudan, alltså, som under den senaste tiden har tagit på sig ansvar för en rad cyberattacker mot svenska myndigheter och företag, enligt vad gruppen uppgett i attackerna hämnd för de koranbränningar som genomförts i Sverige under 2023. Bland annat har Anonymous Sudan påstått sig att agerat Riksbanken, vilket enligt anmälan är orsaken till att gruppen pekas ut som misstänkt i aktuellt ärende. Oh. Vilka som ligger bakom Anonymous Sudan är oklart, men gruppen kopplas ofta samman med Ryssland. Säkerhetsexperten Marcus Murray då tror exempelvis att det i själva verket är ryska hackergrupper Killnet har Expressen rapporterat om tidigare. Anonymous Sudan förnekar kopplingen till Ryssland, men har samtidigt beskrivit Ryssland som en vän. Av Riksbankens polisanmälan framgår att ärendet utreds av gruppen för komplexa cyberbrott på polisens nationella operativa avdelning NOA. Utöver dataintrång har Riksbanken nyligen lämnat in en polisanmälan avseende olaga hot. Detta sedan man den 21 januari eller februari mottagit en misstänkt bomb. Ja, som sagt. Jag vet inte. Börjar det bli folklustspel eller Eva Rydberg på Fredriksbergsteatern och det här? Lite slapstick nästan. Man snubblar på tårtan och får den i ansiktet och sånt där. Eller snubblar och får tårtan i ansiktet. Ja. Det är nästan lite så, va? Och så tar det enkelt. Lagom delar. Jag vet inte. Ja. Ja, Börje han stretchar på helt enkelt nu, och han tappar lite ersättning, så han har blivit ovig på gamla dagar här nu, och han får nöja sig med ja, dryga 53 miljoner kronor. Det är hälften av vad han fick för bara 2 år sedan. Ja, avkastningsmålen har inte varit så där jättebra alltså. Det här är ju ja, dråpligt alltså. Och det är en rätt tydlig optik hela tiden. Det är inte så mycket att orda om egentligen på det viset alltså. Nej. Men han stretchar på Börje alltså. Det gör han ju faktiskt. Han börjar bli mjuk nu. Man kan snart hålla sig runt sina egna fotleder i brygga alltså. Sen kan han rulla iväg dit det lutar alltså. Ja. Och Nord Streams aktieägarländer och FN bör snarast enas och kräva en brådskande utredning av terrorattackerna mot ryska gasledningar. Det uppger då den officiella representanten för Kreml, Dmitri Peskov. Således kommenterade presssekreteraren för Rysslands president artiklar i västerländska medier som presenterat en ny version av undergrävandet av SP enligt New York Times. Och The Times of Sight var en viss pro-ukrainsk grupp inblandad i attackerna. Ja, det här är inte bara konstigt. Det här luktar avskyvärt brott. Åtminstone bör aktieägarländerna i flödena och FN kräva en brådskande transparent utredning med deltagande av alla som kan belysa det här, säger Peskov. Sverige har gjort en utredning. Varför delar man inte med sig av resultatet för? Ja, hur trovärdigt är det liksom att det är inom ekonomisk zon då? Svenska ekonomisk zon. Ja. Sen kan man ju säga så här. Det är naturligtvis möjligt att CIA har tagit några trallökar att göra. Men rent operativt så. Ja. Det är liksom samma nyttotag i alla fall. Så kan man säga. Det är kanske meningen att det ska bli en viss optik av det här. Det är kanske meningen att folk ska förstå. Resonera, tänka själva. Lite grann som det vi läste från början här. Om det här själsliga. Det är inte fullt så oviktigt som man tror. Därför vi har lagt upp alla föreläsningar på precis samma sätt. Och utom de här senaste som är på cirkus och så vidare. Det är ju lite mer grenspecifikt om vi säger så. Men ja.
Ja, han sa också att den ryska sidan fortfarande inte får utreda sabotage. Ja. Konstigt alltså. Moskva fick först besked om nya versioner av händelserna för bara några dagar sedan. Sammanfattande som då. Jag vet inte. Kan det vara dokumenterat redan? Ungefär som med Biden och valfusk och hela det kittet. Kan det vara så? Jag vet ju inte sådär, men man känner ju liksom att det, om du ändå har planerat så jävla noga alltså. Man till och med någon som heter Tucker Carlson där och en talman som heter McCarthy. Ja. Namnen går igen. Propionomen. Ja. Speciellt alltså. EU vill inte att de här länderna som köper naturgas då ska bilda en kartell. Nej. Ja. Det där, Europeiska unionen kommer att göra sitt första steg som en köpargrupp på den internationella gasmarknaden nästa månad när man lanserar det första anbudet för leverantörer. Ja. Ja. Hur blir det där egentligen? Hur blir det där egentligen? Om EU redan är korrumperat då? De gick ju alltså tillbaka till det där. De går mot, går till att bilda en kartell alltså. Ungefär som livsmedelsindustrin. Är det en bra del? Jag vet inte. Det kanske är bra. Jag har ingen aning faktiskt. Priskartell, ja. Är det bra? Är det sådana grejer bra? Är det någonting som gynnar samhället på lång sikt? Eller gynnar den enskilda intressen tror främst? Ja, det vet man ju aldrig riktigt. Nej. Ja, generalen Michael Flynn, han stämmer då ett antal lökar i underrättelsetjänsterna Comey, McCabe, Strock, Müller och ja, någon demokratisk åklagare. Och, ja. Vad blir det av det där, tror jag? Har han på fötterna, man tror? Han var ju visserligen underrättelsetjänstchef, utsedd 2 gånger av Barack Obama, vilket i sig då naturligtvis reser frågan hur i helvete kunde Obama vara så dum? Eller kanske inte var så dum då? Nej. Han kanske körde lite under falsk varudeklaration helt enkelt. Kan ju vara så. Det kan ju vara planlagt sedan länge. Han valdes ju 2008 där. Man gjorde ju det. Ja, tänk hur det kan vara. Det vet man ju inte riktigt så här bara. Nej, just det. Och 50 miljoner kronor då stämmer han på Flynn. I sammanhanget kanske inte någon sådär jättesumma va. Nej. Med hänsyn taget till vad det här handlar om i sin helhet. Precis alltså. Och som av en anledning i tiden här nu så blir det på något vis så att de här ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier, eller framförallt eller kanske då MSM då här i Sverige, som Sveriges Radio och SVT och Utbildningsradion, de här grejerna, de drabbas av någon form av minskat förtroende då. Påstås det. Ja, det är ju liksom konstigt. Ja. Men de har fortfarande hyfsat hög förtroendestatus. Är det bra eller dåligt, jag tror. Om de här springer i enskilda vinstmaximeringsintressen så här, är det någonting lyckat? Är det något bra med det här förtroendet? Ja. Är det kanske inte så bra? Nej. Det är kanske inte det, nej. Som sagt, det är som det är.
svenska modighet att blunda för sexuella trakasserier i tillverkningen utomlands. Vi behöver väl inte säga att vi tror att det kommer gå jättebra för H&M. Ja. Det här med ridskolorna förresten också. Det var en konstig grej. Tänk att de här typerna av människor med de böjelserna finns just på de ställen där det finns presumtiva offer. Det är inte det konstigt? Men det kanske inte är så konstigt egentligen. Det kanske är där man ska leta efter dem främst. Där de absolut inte ska vara liksom. Ja, konstigt. Och ja, vad ska vi säga? Den här coronagubben Fylmisch där, han verkar sitta lite i hissen numera helt enkelt. Jag vet inte hur det har gått med det där, men det verkar som att de här alternativrörelserna har en konstig tendens att dra till sig just element av det här som man uttrycker att man försöker motverka. Det räcker liksom inte riktigt hela vägen. Nej. Det är ju märkligt tycker jag. Faktiskt. Ja. Jaha, och vad ska vi säga? Chuck Schumer då, och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Han vet vad som kommer. Och ja, det är ju liksom, det är inte ens löjeväckande som de håller på nu alltså. Nej. Faktiskt inte. Och McConnell, ja, det här är vad det är nu. Allvaret står för dörren. Alla skrattar inte. Man kan säga att summan är väl ändå rätt så konstant. Rädslan mot den breda massan då så att säga. Versus numera rädslan hos de tidigare nyttotagarna av de här bedrägerierna. Ja, det verkar ju jättekonstigt alltså. Faktiskt. Och den här 6 januari historien alltså. Det kommer bli någonting helt enormt konstigt för väldigt många. Och sen har vi allt annat då på det. Ja, jag vet inte. Lite valfusk kanske och så vidare. Kanske det, kanske. Ja. Den djupa staten har ingen som helst kontroll över händelseutvecklingen längre. Ingen som helst. De har noll. Verkligen noll. Handlingsfrihet. Det är när McConnell och Jack Schumer förstår och ja, gör sig till åtlöje helt enkelt. Ingen kan tro på det där. Nej. Och det är klart man kör upp de här rösterna. För man måste liksom hålla i det. Det får inte falla än alltså. Det måste med fler alltså. Ja. Det är viktig informationen. Den når ut alltså till allmänheten. Informationen kommer genom det här övertaget i kongressen. Utredningsmakten då, som man har skaffat sig då genom att ja, vinna med en jordskredsseger alltså. Ja. Och den här informationen kommer från alternativmedia. Och de som tryckt på för att materialet från den 6 januari vid Kapitolium ska få visas upp för alla. För människor inom och för utanför USA. Det här kommer slå in i Sverige. Tror jag vi har postulerat vid det enstaka tillfälle. Ja. Och det kommer ju bli mer och mer och mer och mer. Inte mindre och mindre. Mer och mer kommer det bli. Ja. Och trollen är deprimerade.
och säger bara fan kommer undan den här gången så kommer vi ta han till slut liksom. Mm. Ja, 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 det är Donald Trump de snackar om då. Mm. Ja, det är lite speciellt alltså. Återigen är konspirationsteorierna någonting annat än teorier alltså. De har förvandlat till konspirationsfakta alltså. Mm. Kent Werne, vad är du min vän? Oh. Får man undra lite nästan. Ja, oh. Speciellt alltså. Speciellt. Ja, alla patrioter som har kämpat med att få ut och visa upp vad som hände. De har haft rätt hela vägen. Ja. Tänk så fel det kan bli för somliga. Hela tiden. Ja. Ja, och efterhand som tiden går så inser fler och fler vilka som är lögnare och ljuger. Ja. Mm. Jag såg att en viss herr Marcus, inte Ljunggren utan en annan herr Marcus, ringde in till Swab-TV. Jag tittar inte på Swab-TV av förklarliga skäl. Men nu tänkte jag faktiskt att ja. Om vi tittar då för då en minutangivelse på vilket segment det var. Så. Ja, och gamla kända Jesper Johansson och sådär. Så, ja, känner jag till. Jag känner Lelle Willemsson också. Så där, så att, mm. Men faktiskt, och det ska jag inte undanhålla då och säga att det där... Det må ju vara så att de inte alls ville göra det de gjorde. Det kan jag säga ingenting om. Men de tog argumenten och sa inte emot och höll med istället. Alltså. Ja. Och då var det var inbegripet alltså, sånt där, som att det här med att tro att det är invandrarnas fel när de är lika grundlurade. Det brukar inte gå hem riktigt på den kanalen annars. Och det är klart att i det här läget, i det här skedet, i utvecklingen, då finns det just inte så jävla mycket att välja på. Nej. Och dessutom tror jag det är så här faktiskt, om jag ska vara lite uppriktig, att jag är rätt säker på att så att säga förgrundsfigurer, typ någon konspirationismens härförare eller Grand Old Man och såna grejer, garanterat är mätt. Helt säkert är det så. Det vet jag. Det är nog fler faktiskt också. Rent ut sagt så tror jag det är så på andra sidan staketet också. Mm, det är liksom inte bara sparkcyklarna i Sundsvall. Nej. Rent. Det är lite mer. Det är helt säkert. Ja, som sagt, informationen om vad som händer nu kom från olika håll och ändå så lirar det alltså. Ja. Oh. Vilka man stod upp för Donald Trump på det här. Alla i alternativrörelser står ju inte upp för Donald Trump eller Vladimir Putin, det kan man ju inte säga. Och anser att de bekämpar den djupa staten, det kan man inte säga att alla gör. Och en del vet jag speciellt alltså. Vill inte tro på någon av dem där från början. Det var när det inte gick att hålla emot först det gick. Oh. Man kan ju se det som ett... Man kan också se det som någonting annat. Mm. Man kan undra lite varför det är. Varför den avoghet för? Mm. Varför skulle vi hålla på? Det här är en internationell process. Alltså. Varför ska vi kacka eget bo för här nu? Vi kanske ska anpassa oss till omvärlden nu. Och förstå att vi ska inte styra omvärlden längre. På det sätt som har varit fallet i... Eller under... Överskådlig tid tror jag. Mm. Kan det vara en modell? Jag vet inte. Kanske. I alla fall. Och det här innebär ju att de här som har farit med lögn då. De ja. Värdigheten i allt det här. Värdigheten. Det bästa är ju liksom det här med att förlåtelse ska alltid ges till den som uppriktigt söker. Att säga så här. Nej, jag fattade inte det där. Eller jag... Men då gäller det ju att man är ärlig också. För det är naturligtvis så att folk kommer kontrollera och sånt där. Och då gäller det att inte säga saker som inte är sanna. Alltså. Det är speciellt alltså nu. Det är ljuset från verkligheten som
kommer in här i den här inflektionspunkten i utvecklingen. Ja, det här är alltså minst sagt en katastrof för djupa staten, och ja, det är andra källor alltså. Det här går av sig själv nu. Det gör det. Det går av sig själv. Men det gäller ju alltså att slipa av kanterna lite grann och få det att forsa bättre nu alltså. Forsa. Mm. Kanske på göteborgska. Ja. Och underrättelsekollektiven där, vi inte riktigt borde klara med vad vi ska göra med dem där egentligen, vad ska vi med dem till, och konstaterar då att FBI ligger bakom den här händelsen i Kapitolium, och det är det samma FBI som då svenska underrättelsetjänsterna samarbetar med i de här sammanhangen. Mm. Konstigt alltså, i narkotikasammanhang och så. Mm. Jag vet inte, men det är en gammal historia det där också, så man tänker som så Chicago. Ja, man kan ju dra det ännu längre sådär. Mm. Först kom svenskan och sen kom Al Capone. Mm. Det är Lacho. Speciellt faktiskt. Jaha, och ja. FBI bakom Steele-dossien och för att censurera människor, och nu ser allmänheten att FBI alltså låg bakom 6 januari. Det blir ju liksom... Och det blir, och det ser ut som att det är förräderi på högsta nivå. Det beror på att det är förräderi på högsta nivå helt enkelt. Ja, det kommer att leda till valfusket av presidentvalet 2020 i 100% av fallen. Så är det bara. Och ja, det var en täckmantel för det bedrägeri och manipulation av valet. Ett upplopp som skulle skyllas på Donald Trump då. Alltså han skulle bli åtalad, därmed borttagen från all framtid från att inneha statlig tjänst. För att bygga upp sin tes om att det var Trump och hans supporter som ställde till det här upploppet, så har Nancy Pelosi, hade hon ett filmteam på plats och filmade upploppet från vissa vinklar så att det skulle se ut att vara Trump-supporters som var det våldsamma. Dessutom hade Nancy Pelosi tackat nej till Donald Trumps förslag om att ta in 20 000 soldater från nationalgardet då för att bevaka den här fredliga demonstrationen som skulle gå av stapeln utanför Kapitolium i samband med Donald Trump höll sitt tal då. Ja, konstigt. Vi förstår nu faktiskt lite mer av det här och varför Donald Trump talar om vedergällning. Ja, varför gör han det egentligen? Blir det krig, sa advokaten Egerman till greve Malcolm. Det är lite samma grej det här. Vore det inte bättre kanske, ja, vedergällning, men att man så att säga samarbetar i det här, eller rättare sagt får den part som har varit moraliskt tvivelaktig att samverka i det här sammanhanget. För det går ju ut på att rensa den djupa staten. Ja. Och när kan man vara säker på att det inte finns mer att ta av då? Ja, det skulle ju vara jävligt surt att i efterhand komma på att... Mm. Det är ju så. Det är... Ska man ta den risken överhuvudtaget? Jag tror inte man ska det. Nej. Man ska försöka göra det här så bra som möjligt helt enkelt. Jag tror man ska akta sig för det här med småaktighet. Framförallt sin egen småaktighet måste man akta sig jävligt noga för nu. Ja. Det må vara så att dåliga förlorare är en jävla värdelös grej, men dåliga vinnare, det är faktiskt mycket värre. Ja. Det är för jävla ynkligt kort sagt. Ja, det kan man säga. Ja, och vad ska vi säga, det här med kanonshamanen då, och som sagt, det finns inget jävla kanon, utan det finns ett Q och det finns ett annon då. Och den här Jacob Chansley, han som ser ut som någon form av inkarnation av Axel Oxenstiernas vapensköld där då, blev ledd in av polisen hela tiden. Han var mer inne i Kapitolium och allmänheten blev missledd alltså.
Det finns inget kanon alltså. Ja, det är ett påhitt då för att få Trump-supporters att påstås vara våldsamma. Det finns ett annon som undersöker händelser och så finns det Q som informerar alltså. Mm. Och ja, Brian Sicknick då, som blev ihjälslagen av en brandsläckare, eller med en brandsläckare där inne, visade sig ja, inte alls har blivit ihjälslagen av någon brandsläckare då. Det är ju förärligt. Hur förklarar man det då? Hur kommer det här sig? Mm. Nu är det teknisk bevisning de har emot sig. Och ändå så står de, då kan man ju säga så här att de inte ens försöker nu då. Mm. De vet ju vad som ligger i vågskålen. Så är det också. Ja. Som sagt. Man vill inte veta av det här helt enkelt. Nej. Så är det bara. Och det här Ray Epps då. Uppviglartypen där. Är inte det här konstigt alltså? Han jobbat i FBI också. Alltså FBI var inblandad i det där på plats alltså. Mm. Hade de kanske pressträff av amerikanska ambassaderna i Sverige angående det här och lägga upp med, för att lägga upp mediestrategin. Men vem har varit ansvarig för de där förresten, den där pressträffen? Är det Marcus Oskarsson där för mig, va? Det är det, va? Just det, han med ledarskapsutbildningen från familjen Wallenberg. Mm. Ledarskap, det naturliga ledarskapet, det icke-diskriminerande. Ja, diskriminerande är inte konkurrens per definition diskriminerande. Man, någon vinner och någon förlorar, tror jag. Ja. Man nästan borde kunna... Det är svåra grejer det där, alltså, det där med ord och så. Alltså. Det är märkligt där att ingen har kommit på det där, tycker jag är konstigt. Ja. Ja. Ja, det är viktigt att sån här information alltså, om så här allvarliga händelser släpps lite åt gången. Vi har snackat om elefanttuggor, känner jag till. Alltså, som alla ser och hör. Man kan svälja informationen. Ja. För mycket information på en gång får motsatt effekt. Man bara spyr då istället. Ja, det så är det ju. Människor funderar på varför senator Fetterman är borta. Alltså, lever han i en hjärndö eller vad, kan han prata? Eller ja. Ja, han börjar bli bra i alla fall, säger man nu. Mm. Han finns på ett sjukhus. Ja. Som sagt. Mm. Varför gör man så där för? Mm. Varför... Vad är det som händer egentligen? Om nu kongressen och ja, ett antal politiker har medverkat i det här. Det sitter folk inlåsta i det här. Finns det några påföljder på det här? Finns det någon rättslig princip, i alla fall någon princip i eller konstitutionell princip om att medlemmar i kongressen som begår brott kan liksom avskiljas, utsättas för expulsion, tror jag begreppet heter där. Ja. Och det innebär ju i så fall att ja, det kan inte behövas så där himla mycket för det ska kunna effektueras just nu. Det ser ut att vara närmare någonsin i alla fall, helt säkert. Ja, det gör det. Mm. Vad må det bli? Ja, ja, kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Ja. Det är många inom den djupa staten som är alltså rejält åtgångna och varit med i den här svängen då, den här kriminella verksamheten. Och ja, det här ligger inför öppen ridå nu alltså. Det kommer ju inte bli bättre själsligt sett för dem. Det är helt jävla säkert alltså. Mm. Och man kan väl säga så här att snart går det ju upp ett Liljeholm så även för det svenska etablissemanget när de förstår då att Husse har ju liksom haft strypkoppel på sig så jävla länge som det liknar ingenting alltså. Ja. Ja, det där är konstigt alltså. Men som sagt, man har nog sett till att de som håller på nu och upprätthåller den här kulissen för att det ska kunna spelas vidare verkligen förstår innebörden av vad de ska ta sig för alltså. Det kan vi vara helt säkra på alltså. Ja, och
när det börjar bli då nästintill omöjligt att undkomma rättsvisan, så börjar flera av de här personerna som var rådgivare eller dylikt att börja agera som visselblåsare. Alltså, de som kan kvittra ner alla andra kommer att göra det nu. Alltså, det finns ingen diskussion om något annat ens. Det är bara så. Alltså. Jaha, och innan allt för mycket avslöjas, alltså, det kommer att börja inträffa en massa plötsliga och oförklarliga dödsfall naturligtvis. Det har redan börjat i och för sig då. Ja, det är Clintons svallvågor alltså. Och nu har ännu en av Clintons advokater dödat sin gräslig flygolycka alltså. Och anledningen till det här är att kongressen är mycket aktiv i sina utredningar och undersökningar. Nu har kongressledamot Jim Jordan begärt att få 16 FBI-anställda att vittna inför kongressen. Ja, det är visselblåsare, det handlar om att ange ett antal personer i de här sakerna. För de som jobbar på FBI är ju inte, så att säga, allihopa. Det här är ju stora organisationer, allihopa är ju inte ruttna. Men de har ju fortfarande sett och de har förstått vad det är som sker. Och det i sin tur innebär ju, eller för med sig då, att ja, de förstår ju att de måste bida sin tid alltså. Och all den stund de märker att de här strömningarna av motverkan mot den djupa staten börjar ta färg och form, eller vad man ska kalla det för. Då förstår de garanterat att nu måste de hålla näbbet och börja samla i ladorna istället för vad som komma skall. Hjälpa till. Lägga upp. Så är det. Jaha, och ja, vi får väl se hur lång tid det tar innan det blir liksom riktigt turbulent då. Och ja, i USA släpper man ut kriminella i fängelserna, i El Salvador låser man in dem, och det var det inte, så var det inte på 80-talet kan jag säga. Jag vet folk som hade tigrar i trädgården på nätterna alltså. Ja. Det är sant alltså. Speciellt. Ja. Och som sagt, att skylla Nord Stream-sprängningen på pro-ukrainer alltså. Ja. Och man har då använt då motsvarande någon, ja. Ja. 50-60 fots motorbåt och så är det kladdad med sprängdegen här alltså. Jaha, men de dyker där då. Ja, man vet ju inte faktiskt. Ja. Det är speciellt alltså. Det måste man säga. Och man vill ju dölja då det här faktum att Biden är ansvarig för den här attacken då, säger man nu. Från ukrainskt håll, eller från många håll ska vi säga. Och ja, och vad är bevisen för det här då som man påstår, som tidningarna skriver? Ja, är det bara en, liksom en blåkörning rakt ut alltså? Ja. Tänk om de är avlyssnade, medierna, geofensade. Ja, när det kommer fram då kan man säga att då blir det ju rätt så dåligt alltså. Det kommer ju bli som ungefär som Göran Greiders bild där på den här redaktionen på Aftonbladet. Så lite grann. Så kommer det nog bli. Det blir lite tomt här. Faktiskt. Ja. Och som sagt, nu kommer den djupa staten och försöker med en det ena, en den andra. Alltså varianten för att få bort fokus för det som verkligen betyder något. Men det är för sent. Det hjälper inte. Det finns ingen handlingsfrihet kvar. Whatsoever alltså. Ja. Och det är lite sådana här kvaxinvarianter och sånt där som kommer upp. Men det är ju liksom ingen som tror på det längre. Och man kan ju säga så här, att de som fortfarande inte har fattat vad det här vaxpasset var för något. Ja, som sagt. Det skulle man inte ha i kyrkobetyget alltså. Nej. Så enkelt var det med den saken. Och det här med hjärntvätten då. Och är det så att utbildningen begränsar fantasin? Mm.
Ja, det beror ju på syftet med utbildningen förstås. Mm. En systemtillvänd utbildning. Vad kan det möjligen vara? Det kan inte vara något annat. Nej. Systemet är vad det är. Ja. Det är ju så. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och ja, Madame Engström undrar försynt om varför inte kyrkorna driver frågan om bankreform. Det var ju trots allt Jesus som ska kasta ut månglarna ur templet. Ja. Vi kommer tillbaka till det där med templet och människan som individ. Det enda tempel människan förfogar över någonstans någon gång. Mm. Det är vad det är det. Ja. Det är vad det är. Mm. Och så har man hittat en tusenårig kvarn i Sverige. Det är overkligt fantastiskt alltså. Ja. Får man skriva om hela historien där? Det stämmer inte alltså. Det är ju konstigt. Och det får vi inte glömma bort, att en del saker får vi aldrig glömma och andra får vi glömma lite mer. Ja. Vi kanske skulle komma ihåg det där med att när man ser att det blir så här tokigt. Så ja. Vad händer om man inte får ifrågasätta historien då? Det kanske är det som vi inte får glömma. Det kan ju vara så att det är aldrig så otrevliga och snaskiga saker alltså. Men jag tror inte det är lämpligt ändå att sätta någon form av ifrågasättande hinder. Mm. Ja, jag vet, kan jag ha fel där alltså. Faktiskt, ja. Ja, att verkligen helga sitt tempel då. Heliga. Mm. Om människan bara existerar som individer, gör den heliga ande till en mänsklig produkt alltså. Ja, så blir det ju naturligtvis. Ja. Kan människan leva utan heliga anden? Ja. Det kan de definitivt göra, för den fanns inte innan Athanasius. Det är absolut helt säkert. Den heliga trefaldigheten. Ja. Vad är det heligaste vi har då egentligen? Det är ju konstigt här. Faktiskt. Ja. Jag vet inte. Vad utgör människans tempel utan den heliga ande? Om vi säger att det finns ingen heliga ande, vad är templet då? Det är vår kropp. Man kan nästan dra det så långt som att säga så här: finns vi utan vår kropp? Och hur vet vi det? Finns det liv efter döden? Ja, det är klassiskt det här naturligtvis att säga så här. Det, ja, även om man är rädd för att dö och så där, så är det så att det finns liv efter döden, då dör man ju inte. Så det är väl okej, det spelar ingen roll då. Behöver man inte vara rädd för att dö i alla fall. Och om det inte finns liv efter döden, då får man ju liksom aldrig veta det. Då är man ju död. För det spelar liksom ingen roll. Och i den här, så att säga, semantiska religiösa schatteringen, så måste man ju förstå att språkvården är ju, vi tog upp det förra gången också. Mm. Det här med barnens bibliotek och såna grejer, det var förra gången kanske. Mm. Det där är lite undligt alltså. Ja, märkligt. Bojorna sitter var och av vilken anledning helt enkelt. Mm. Ja, de sitter ju i oss själva någon annanstans. Ja, kan de ju inte sitta. Och vad är det så egentligen som är så heligt då? Det betyder att man inte får ifrågasätta det. Varför var det just en helig ande då kanske? Mm. Jag vet inte. Det handlar ju om arianska krig, det handlar om Arius. Mm. Sen var det arier såklart ovanpå det, eftersom arianismen gick ut på mer symmetri, mer ädel betonad. Jesus var en del av alltet, precis som allting annat. Men det där gick ju inte att köra som maktmedel under de premisserna. Det är trofande liksom.
Undrar om det hänger ihop. Undrar om religion använts som styrmedel någon gång. Ja, vi vet ju det att det med 20-talet och sunnisektivistisk extremism och familjen Wahab och huset Saud där som blev kungar då, då utsedda av City of London. Det, klart, det vet vi att det har i alla fall. Men ingen annan gång. Nej. Vad var han sa där, Leon den tionde? Påven alltså. Vi har haft stor nytta av den där myten om Jesus, alltså. Ja. Östrom och västrom, det här konstigt. Han den där liran Mehmet där. Var det 1452 där? Ja, jag vet inte. Konstigt det här också. Alltså. Måste man tänka till lite på det här nu? Man måste se det här lite mer klart. Det gäller väldigt, väldigt många nu. Faktiskt. Och det duger inte att komma dragande med en gammal bok nu alltså. Det här med steget alltså. Från att vara filosofiskt materialist orienterad till att bli intellektuellt, emotionellt orienterad eller filosofiskt idealistiskt orienterad. Det där är väldigt krångliga ord alltså. Men det kommer gå bra. Det är helt säkert. Ja. Men faktiskt. Och som sagt det här med IQ-testet. Vi får i alla fall den folkbildning som vi ska ha. Så är det också. Exakt. Ibland lyckas vi ta oss lite längre än vad de vill. Ja, men det är som det är alltså. Jaha, och i valutaregimen och penningmonarkins fästning byggd på den föreliggande historiska skenen av vad som har varit då alltså. Ja. Som sagt, det här med rättsstaten alltså. Ja. En rättsstatsprincip som att man ska inte få ge det utrymme och erodera här alltså. Men hur är det här egentligen? Alltså, vi har ju inte ens en konstitution, vi har ingen maktdelningsprincip, bara en folksuveränitetsprincip. Ja. Som styr all offentlig makt. Ja. Man skulle ju kunna tro att den enskilda makten inte ska kunna vara hur mycket större än den offentliga makten som helst. Ja. Kanske det spelar någon roll. Ja, det kan göra det. Det kan faktiskt göra det. Och ja, jag vet inte egentligen vad jag ska säga i den delen. Det är mer att det är ju liksom en trist historia alltså. Ja. Civilisationen behöver ett samhällsskick där både politiker och människor uttrycker tydligt vad de känner djupt inom sig i verkligheten. Ja, ett samhälle som får existera som ett utrymme där människor samlas och där ingen blir lämnad utanför. Okej, ingen blir exkluderad alltså. Det ska inte vara konkurrens i den meningen. Ja, att befolkningen får en sann, riktig demokrati eller republik. Och då gäller det ju alltså upplysning till vidare ledning. Upplysning. Det är ju bara det. Det går inte annars. Det är folkbildning som gäller. Hela vägen. Undrar om den här folkbildningen i det här landet har varit på något vis ägnad att skapa effekter som vi inte känner till. Ja, jag vet inte. Det kanske har varit det någon gång. Jag vet inte. Jag vet i alla fall att det aldrig har varit på något annat sätt alltså. Det är helt säkert. Och det är liksom inte ens så mycket att diskutera. Nej. Och det bästa är väl att det börjar ju för de flesta förstå här och nu. Att det här håller på att bli liksom... Ja, det är lite pilsenfilskomedi av det här. Alltså, det är Åsa Nisse helt enkelt. Ja. Faktiskt. Och... vår kropp
vår individuella kropp i vårt eget tempel. Och utan den heliga anden så är den sekulariserad. Och det blir vårt eget ansvar då alltså. Och bojorna som fjättrar våra sinnen. Kan andra belysa, men det är bara vi själva som kan befria oss från dem. Genom att ändra på våra känslor. Jag vet inte, det är liksom samma tema på det här hela tiden. Och det är inte sådär jättesvårt egentligen, kan man ju tycka. Men man får ta det i delar helt enkelt. Och därför tänkte jag köra det där med det själsliga lite mer sådär. Och monetärmekaniken, att jag maskar mig undan det och överlåter det till Cornelia och Conny till exempel. Och så där. Martin han hatar det, stod han och sa i senaste filmen för mig då. Eller var den innan jag var. Nej, det var den här, det var den som var här igår va, som han sa att jag kommer få spaden och han jämför glödlampor och vatt och vad han drog till mig. Jag var för gammal för att se humor i det. Eller också var för trög i huvudet, jag vet inte vilka han menar. Ja. Det kan vara som det med den saken alltså. Och ja, det här med hotet mot journalismen börjar man snacka om i det här. Och det är möjligt att man har haft journalister i andra länder som faktiskt har tagit sin uppgift på allvar, men då får man ju tänka på sånt som Watergate och de här Bernsteinerna. Hur kan det där ha varit då? Vi hamnade väl där vi hamnade av en anledning, och det var bara frågan om att det inte var riktigt lika uppenbart hur ruttet var. Det var väl mer det som var grejen, tror jag. Sen har det säkert funnits bara stycken som har varit helylle då alltså. Ja. Och det blir lite jobbigt för domare som accepterat de här rättegångarna och advokater som inte upprätthåller Brady-förutsättningarna. Alltså när det kommer fram vad som hände under den här 6 januari-händelsen då, och de sitter i fängelse eller vad som. Ja. Och så kan man väl säga då, så lär även kommittén då får möta sina öden då med att man ska undanhålla information i form av de här filmerna då, som har fått människor som är oskyldiga dömda till fängelse alltså. Det kommer bli liksom deras egna folkvalda politiker alltså, amerikanerna. Ja, vad ska man säga, en åklagare som misslyckas med att offentliggöra bevis om oskuld och så det är Brady information på engelska då, Brady information, bryter mot konstitutionen och måste så att säga rapporteras till rätten då för det här brottet, och det är ett brott faktiskt alltså. Hur många justitiedepartementets åklagare kommer att bli rapporterade för det här då? Och alla de här filmerna, hur många kommer det bli egentligen? Kommer det inte bli någon? Det är väl så att antingen blir det väl ingen alls då, eller också så kommer det bli en jävla massa, eller möjligtvis man får något sceniskt exempel, eller jag vet inte, dramaturgiskt exempel kanske. Ja, det är konstigt alltså. Mycket speciellt alltså. Ja, det är undliga tider alltså. Och det här var ju några år sedan alltså, men en lustig formulering vi diskuterade med Conny igår kväll faktiskt. Svenska näringslivstoppar träffar Trump alltså. Och ja, USAs president Donald Trump träffar idag ledare från bolag med tung verksamhet i Sverige. Även statsminister Stefan Löfven deltar i mötet i Vita huset för att diskutera handelsfrågor mellan länderna. Ja, vad är fan bussigt att han fick vara med alltså. Ja. Det är helt enkelt investorsfären som är på besök. Och ja, det kan man ju säga är som det är, undrar vad de pratar om där. Det var kanske så att det var stacklat rätt tidigt. Och det var
klarlagt vad som skulle bli konsekvensen av att inte göra som han blev tillsagd. Jag vet inte. Men det var ju roligt i alla fall att statsministern fick vara med då, eller Stefan Löfven, fackbasen. Ja, det är lite som det är, alltså, kan man säga. Jaha, och ja, hyresgäst blåser försäkringsklassan 61 gånger, så avslöjades bostadsfusket. Ja. Det verkar vara precis som att många av de här grejerna har då liksom tillåtits ske med myndighetens goda minne, alltså. Är inte det lite konstigt egentligen? Jag kan tycka det i alla fall. Jag tycker det är lite märkligt. Och hyresgäst vill byta bort 1700-tals villa på 452 kvadrat, men stoppar av kungahusets specialkrav, alltså. Det där med kungahus, vilken roll. Att flaggan är hissad på slottet. Kungen är där på jobbet helt enkelt och vaktar landet. Hur har vi det egentligen? Vem styr landet? Är det något mystiskt? Är det en vanlig regering kanske? Hur vet man det? Var det inte någon ny lag häromdagen? Eller en proposition i alla fall? Jag tror det har varit det. Konstigt där. Men vi kommer så alldeles strax tillbaka till det, alltså. Ja, egentligen, alltså. Egentligen. Vad händer om man har sån här ett krigskabinett, alltså en krigsdelegation? Sådär. Och så kommer den här NATO-lagen nu då. Och den hade ju såna här konstiga skrivningar. Häpnadsväckande snudd på, alltså. Men det måste ju ändå vara den här krigsgrejen då, det måste ju ändå vara beslutsfäg på något sätt. Ja, vi kommer till det ju. Sådär, så att det är ju bara så. Regeringen är alltså klar med en proposition som möjliggör att Sverige kan gå med i NATO. Det handlar bland annat om att ge regeringen möjlighet att begära militär hjälp av alliansen, och förhoppningen är att riksdagen ska fatta beslut under mars månad. Förra veckan röstade Finlands riksdag om sin NATO-lag. Det är förändringar som behövs för att gå med i NATO. Nu kan de fatta det beslutet på 5 dagar. De fick 5 dagars betänketid på sig. Nu är Sveriges regering färdig med den svenska motsvarigheten. Ett historiskt steg, menar utrikesminister Tobias Billström, som inte stod först i kön till skoldansen. Eller kanske han gjorde, för skulle han gå på skolan så gick han hit 2 dagar innan. Kanske var säker på att komma in. Jag vet inte. Men alltså, konstig typ helt enkelt. Det är den största säkerhetspolitiska ändringen på 200 år. När riksdagen väl har fattat det här beslutet har vi gjort en förändring som för överskådlig tid ändrar Sveriges säkerhetspolitiska förutsättningar. Vad sa han den här, alltså, vanliga soldaten här i som hade varit och rest en hel del, va? De här 200 år seg kola. Det kanske är någonting med vin där. Vinerbröd kanske. Jag vet inte. Kanske det, kanske. Ja, som sagt, regeringen får nya befogenheter. I den nya propositionen föreslås bland annat att regeringen ska få befogenhet att begära militärt stöd av NATO om Sverige under krig eller krigsfara. Regeringen ska också få befogenhet att begära militärt stöd av NATO för att förhindra kränkningar av svenskt territorium, och får då också överlåta vissa förvaltningsuppgifter till alliansen. Vänta här nu. Vad står det här för någonting? Får också överlåta vissa förvaltningsuppgifter till alliansen.
Är det alla förvaltningsuppgifter inom hela statsförvaltningen eller är det några specifika man menar? Eller är det bara de avgörande? Vi kan visa på att det är de avgörande i alla fall som man måste överlåta. Så man skulle få en anmaning att nu överlåter ni det här. Då kommer man naturligtvis att ha befogenhet att överlåta det där. Men så kan det vara. Hur många andra sätt kan det vara på tro? Ja, det där är konstigt alltså. Riksdagen måste även fortsatt godkänna eventuell krigsförklaring förutom vid ett väpnat angrepp mot Sverige och om svenska väpnade styrkor ska skickas till andra länder. Det behövs en sån här lag för att kunna klargöra vilket bemyndigande som regeringen har, och det måste riksdagen ge till regeringen, säger utrikesminister Billström. Alltså, de sista stegen, och riksdagen säger ja, vilket allt pekar på, kommer de att göra så att de kommer göra det, så innebär det att regeringen får ett formellt grönt ljus att ansluta Sverige till NATO. Nu har regeringen bråttom med att få igenom ändringarna eller få dem på plats. Därför vill man att den så kallade motionstiden förkortas ner till 5 dagar, alltså normala 15 dagar, och att riksdagen fattar beslut så fort som möjligt. Ja. Medan dagens proposition tar vi de sista stegen för att kunna ansluta oss till det nordatlantiska fördraget, Atlantpakterna, så blir NATO-medlemmar tillsammans med Finland, säger utrikesminister Tobias Billström, Moderaterna. Ja. Så när vi har det där på plats så kan man ju säga att det känns som att det skulle kunna ligga i farans riktning att det kommer ett scare event. Ja. Tänk om det blir så. Jag tänker. Ja, man vet ju aldrig. Det gör man ju inte. Ja. Ja, vad döljer man i denna panik? Ja, man kan man fråga sig faktiskt, verkligen. Det är som det är alltså. Ja. Har du någon gång stannat upp och tänkt till när du eller någon nära dig plötsligt blivit sjuk och vad det här kan bero på egentligen? Ja. Är det främst generna? Varför har så många ärftliga sjukdomar blivit så vanliga? Om de på riktigt är ärftliga, varför har de relativt ovanliga förr i tiden då? Tänk om det främst beror på kost, livsstil och de kemikalier vi utsatts för. Ungefär som att man ska helga sitt tempel, sin kropp, sin neuromuskulära intelligens kanske skulle kunna vara något. Jag menar, det är ju trots allt så att folk får ont här och var när de inte ens förstår hur de ska spänna sina egna muskler. Det är väl som det är, va? Det är ungefär som att förklara färg för färgblind skulle man kunna säga. Det går inte det här alltså. Det är svårt. Det där är svårt. Men det är klart möjligt, det är klart möjligt så alltså. Men det här med neuromuskulär intelligens, det är mycket, mycket mer avgörande än vad, inte än vad alla har förstått nu längre, för det här pågår alltså på YouTube nu, en enorm utveckling i de här sammanhangen, enorm utveckling verkligen. Men det är inte riktigt så bonigt som det har varit, det kan man säga, så det är helt annan nivå på många saker just nu. Vi gör en historisk tillbakablick för att försöka förstå saker bättre. I det här fallet kommer vi fokusera på två nyckelpersoner som inte är så många känner till då. Och vi börjar med Nobelpristagaren Fritz Haber, mannen som var med i framställningen av syntetisk ammoniak. Hans upptäckt möjliggjorde industriell framställning av konstgödsel. Tänk på att under den här tiden så jobbade en stor del av befolkningen fortfarande inom jordbruket och var med och odlade sin egen mat. Konstgödslet skapade möjligheter för en större produktion av livsmedel på gott och ont. Fritz var även med och skapade stridsgaser under första världskriget och ett par år senare cyklon B.
gasen som användes i koncentrationsläger. Huruvida hans avsikt var att förbättra världen får var och en bedöma, men hans egen fru valde av någon anledning att ta sitt eget liv i alla fall. Gaserna som användes i kriget var först klorgas då, och ja, vad vi ska säga, ja, vi ska inte kanske lägga för mycket på den personlighetsbeskrivningen. Det var ju ett barn av sin tid naturligtvis också, men ja, hur som helst, det var IG Farben i alla fall, så kan man få en aning om vad det rör sig om. Men senare användes även senapsgas som Habra var med och utvecklade, och idag så används derivat från senapsgas vid cytostatika behandling mot cancer. Du har säkert märkt att cancerpatienter oftast blir extremt dåliga så snart behandlingen påbörjas, och när patienterna dör så var det ju givetvis cancer och inte behandlingen som oftast dödade dem, eller kanske på något annat sätt, man vet ju inte riktigt sådär. Förresten, hur mycket kostar de här behandlingarna, är de dyra eller billiga? Jag vet inte. Den andra kända personen är Fritz Termeer, som jag har pratat en hel del om, han som det här med Skodaverket Drexler och det här förvärvet, och en nazist som satt i styrelsen på IG Farben, nazisternas konglomerat. Ja, han var med och skapade koncentrationsläger och dömdes i Nürnberg 48 för massmord. Med hyfsat högt uppsatta vänner han också då, så var han ute redan 51 och blev därefter sin frigivning ordförande för Bayer AG, världens då största läkemedelsbolag. Vad kan möjligen gå fel? Ja, det kan man undra. Men det stannar inte där. I början av 1960-talet så skapades ett slags regelverk över livsmedelsproduktion som heter Codex Alimentarius, så som ligger under FN och WHO. Självklart var det Fritz Termeer som blev chef för det här då. Tänk att WHO inte kunde hitta någon annan bättre lämpad för ändamålet alltså. Låt det här smälta in. En nazist som skapar koncentrationsläger skulle vara ansvarig för världens matproduktion. Regelverket är visserligen inte bindande, men nästan alla följer ju rekommendationerna som ges av WHO. För de jobbar ju för allas bästa hälsa, eller kanske? Ja, tänk om det var några vinstdrivande företag som drog i trådarna bakom i det här kulisserna. Det vet man ju inte. Så hur mycket friskare har folk då blivit sedan WHO och Codex bildades? Hur kommer det sig att kostråden där ofta är de absolut sämsta råden någon kan ge överhuvudtaget? Ät inte ägg, för kolesterolet är farligt. Undvik smör och stabila fetter. Ät istället inflammatoriska vegetabiliska oljor. Ät så fettsnålt som möjligt, gärna 10 skivor bröd om dagen, bakat på genetiskt modifierat besprutat vetemjöl alltså. Och hur mycket fetma existerade innan de här hälsoråden? Diabetes. Undvik solen. Smörj istället in det med kemikaliesalva. Stek din mat i solrosolja i en teflonpanna. Elektromagnetiska fält från mobiler och master, inget att oroa sig för. Jag kan skriva en hel uppsats här alltså, om enbart det här, men ni förstår nog poängen. Och är det inte lite konstigt att hälsoexperter hela tiden ger råd som skapar sjukdom istället för hälsa? Borde inte många livsmedel egentligen heta dödsmedel? Och så mycket onyttigt råkar dessutom vara väldigt billigt. Det kanske är våra kroppar som betalar det riktiga priset. Det templet där som vi var inne på. Ja, kan det vara någonting här? Ja, jag vet inte om det ligger, alltså det känns som det sitter ihop lite sådär. Idag finns det nästan oändligt med kemikalier i vår mat. Hur många orkar ens läsa innehållsförteckningen på maten de köper? Ska riktigt mat ens behöva en innehållsförteckning? Över 90% av de mat som vi köper idag existerade inte ens för 100 år sedan. Folk köpte råvaror och lagade till sin egen mat. Efter andra världskriget så tyckte några inom affärsvärlden att kvinnorna skulle ut i arbetslivet och också skuldsätta sig. Hälsa eget hushåll faktiskt, och ännu bättre. Ja, det blir mer lån då. Ja, och konsumera mer. I samma veva så kom allt fler halvfabrikat för att avlasta kvinnornas arbetsbörda i hemmet. Och en gröna revolution skulle rädda oss alla. Vi lever förvisso längre idag, men blir allt sjukare i allt lägre åldrar. Nästan alla har fått en diagnos. Detta trots att åtskilliga miljarder till forskning alltså. Borde det inte vara tvärtom? Tänk om somliga går in på Pressbyrån och köper en sockerig kanelbulle och ett rosa band och sedan på riktigt tror att detta kommer att främja folkhälsan. Jag vet inte, hjärntvätten verkar påtaglig alltså.
Ja. Hur är det med Livsmedelsverket och Kemikalieinspektionen? Tänk hur många tillsatser de finns i vår mat numera. Vilka av de här behövs egentligen och varför? Varför behövdes dessa aldrig förr? Ja, åtminstone är det väldigt liten i omfattning eller utsträckning. Färgämnen, konserveringsmedel, antioxidationsmedel, stabiliseringsmedel, förtjockningsmedel och sötningsmedel. Tänk att alla gifter på sin egen mat alltså. Mm. Och sedan undrar varför man blir sjuk. Ja, det är ju konstigt det där alltså. Verkligen konstigt alltså. Mm. Så om det här inte var nog så odlas vår mat på mark som ständigt urlakas på näringsämnen och mineraler. Resultatet, grödor som är mer känsliga för angrepp av insekter, lösningar, bekämpningsmedel. Ja, när jag läste till kemiingenjör, det är inte jag, så på högskolan för 20 år sedan så hade vi ett studiebesök på Kemikalieinspektionen. Och en anställd där berättade att de hade bra forskning på 2 kemikalier i deras databas på flera 100 000 olika kemikalier. Dessa var PCB och DDT, några av de värsta kemikalier som någonsin framställts. Men alla andra då, som industrin använder dagligen och vi får i oss på ett eller annat sätt. Och hur reagerar de här sinsemellan, den så kallade cocktail-effekten i det här? Hur funkar det egentligen? Det skrämmande svaret är att ingen vet. Vi äter gifter, vi dricker gifter, vi andas in gifter, vi smörjer in våra kroppar med gifter och somliga väljer att injicera gifter i sin kropp. Vad finns i våra kläder, våra möbler, våra elektronik? Till och med blodet på nyfödda barn så finns det ofta flera 100 olika kemikalier. Hur påverkar de här barnens kroppar av det här? Deras hjärna och hormoner. Jag vill inte skapa en massa rädsla här, men det jag skriver. Men vi behöver en förändring alltså i det här sammanhanget. Det kan bara komma med en ökad medvetenhet och vilja till förändring. Ja. Tänk om det är så att alla organisationer som officiellt skapades för att skydda oss enbart existerar för industrins skull, för att ge sken av att det finns en polisiär styrka som säkerställer att inga farliga ämnen tillåts. Det kanske vanligaste ursäkten är ju att det är så små mängder så du behöver inte orolig. Men små mängder varje dag och som dessutom kan reagera med mängder av andra kemikalier kan skapa stor skada. Speciellt alltså över tid. Istället för att enbart fokusera på covid-vaccin eller tvingas äta insekter så borde vi nog sluta stirra på trädet framför oss och inse att vi befinner oss i en skog. Ja, det är kanske skadligt att injicera gifter och äta insekter, men vi borde kanske inte enbart fokusera på det här alltså. En viktig del av hälsa innebär att ta eget ansvar för det och inte fortsätta lita på de krafter som hittills bara gjort oss sjukare samtidigt som de själva bara blir rikare på kuppen. Det är herr Hagström, dagens bidrag, och jag tackar både för den här och förra gången. Det är lite roligt att inte behöva mässa bara i egen sak. Den här hade jag inte ens läst igen. Det är ju bra ju. Den förra var ju lite halv sådär. Det var ju liksom, det blev lite för lätt eller sådär. Men det här var ju skojigt tycker jag. Tack. Grattis, höll jag på att säga, men vad bra. Sådär. Fint, faktiskt. Och Chuck Schumer tycker jag får ingen mer uppmärksamhet. Det är för jävla billigt alltså. Nykter narkoman får HD-prövning och kan slippa fängelse. Det innebär att eftersom det här ska upp för att skapa en prejudicerande dom så kan man säga så här. Det har man alltså använt som kryphål tidigare. Mm. Svenska rättssystemet är vad det är, som Robert O'Brien sa. Mm. Det handlar om det. Så, ja. Och som sagt, den polisiära verksamheten ser allt annat än ljus ut, faktiskt. Mm. Och att den här pro-ukrainska gruppen, det där är sånt jävla nys, så det liknar ingenting. Och även om CIA har fått ett antal ukrainare att göra det här, är något som ska föreställa eller kunna misstas för och vara en insats i det här, så är det fortfarande bara samma sak i botten. Det är liksom ingen, ja. Men bara tänk att de fick på en sån smäll med den här jävla fritidsbåten alltså. Eller 4 stycken då, smällar. Mm. Ja, Carl Bildt, han hade en jävla bra förklaring på det där alltså. Och det här var ju så att säga en kontring på de här krigs insatser de alltså. De var ju i krig så det är helt okej att göra så där, om det är Ukraina som har gjort det då, tyckte Carl Bildt. Och då är frågan, är han så dum i huvudet? Nej, svaret på det är att det är han inte.
Och därmed kan vi så att säga, eftersom man spelar med i det spelet, så kan vi säga så här, det här är någonting sällsynt larvigt helt enkelt. Och det är ren optik. På temat sällsynt larvigt så kommer vi in på kontantnalle då. Och kontantnalle, och jag satt faktiskt vid samma bord då på en disputationsmiddag på Linköpings universitet. Och där hade jag den här polisforskaren Stefan Holgersson till vänster om en bit bort där. Och kontantnalle har varit rikspolischef. Jag tror inte Stefan Holgersson som sådan är... Hans avhandling står här bakom yrkepolis. Här någonstans va. Där tror jag den här blå tror jag. Ja. Och ja. Och sen hade vi naturligtvis fler stjärnor till bordet. Eller samma bord. Och så det där stort bord. Ja. Nu föreslår man RF-basen, alltså kontantnallen här, alltså som S och bordförande. Man kan väl säga så här, det ser inte så ljust ut för SOK helt plötsligt. Det verkar som SOK på hamna i märket. Kan det ha med dopen att göra? Kan det ha med institutionaliserad korruption? Kan det ha med vad att göra? Kan det ha med Arne? Kan det ha med Arne att göra? Men vi kommer komma in på det här med kroppen som tempel allt mer här. Jag har lovat aldrig hålla på med det igen. Och det brukar vara det sämsta sättet för mig att undvika saker på. Och jag börjar inse att vi är snart där igen. Alltså. Fast det blir helt annat sätt den här repan. Det kommer vara mer av det här med tankemässig kontroll. Det där är mycket, mycket viktigare än vad man tror alltså. Alltså det är inget, inte fan inte mycket som fungerar om man inte har kontroll på musklerna alltså. Det är nästan ingenting alltså. Och börjar det klägga igen uppe i bröstryggen och axlarna börjar rotera, tummarna börjar peka inåt. Romboiderna blir bara stelare och stelare. Ja, men i dagens läge, det är fan inte många ungar som kastar en sten 30 meter alltså. Det är lite annorlunda faktiskt. Ja. Det får man ju säga. Och ja. Vad ska vi säga om det här? Att en antikorruptionsbyrå kommer att vara engagerad i att kontrollera den skandalösa anbudet här och vad handlar det om egentligen alltså? Skapa strategiska matreserver. Det är ju lite av nackdelen med de här grejerna när man ska bara då lite moralens väktare och såna här grejer, att när man hela tiden börjar torska för korruption och så vidare. Det blir ju liksom inte riktigt trovärdighetens prägel över tillställningen när det är så. Det är ju så också. Ja, mycket speciellt det här. Mycket speciella tider. Och ja, det tar ju liksom aldrig slut heller nu. Utan nu är det ju... Ja, Vasaloppet var ju också, ja. Ja, och man blir antifa till terrorister i USA. Och där kanske det finns geofens att jag har ingen aning naturligtvis. Nej. Faktiskt. Ja, det är lite eljest här och var faktiskt. Om man vill ha svar från skattemyndigheten om Joe Bidens familjeundersökning där. Om man kommer man nog vart, eller har liksom hamnat i malpåsen i den utredningen. Alltså jag vet ju inte det, jag bara sitter och spånar lite fritt alltså. Ja. Konstigt alltså. Speciellt alltså. Ja, och Zelensky ska ju skapa lagar som gör att man inte får förhandla med Ryssland. Så länge Vladimir Putin är president.
Men det fan ska det gå? Ska USA ta bort då Vladimir Putin först då, eller hur? Eller vad menar Zelensky med det här egentligen? Eller är det så att Zelensky har gjort det där för att åstadkomma vissa givna effekter och att han ingår i någon form av större spel kanske? Jag vet inte. Ja, konstigt alltså. Väldigt, väldigt, väldigt konstigt. Och då har de gripit alltså en ukrainsk terroristgrupp som anklagas för att försöka sabotera flygplats. Och precis alldeles efter det så kom ju då en ukrainsk grupp som har sabbat Nord Stream. Ja. Vad vet du fan alltså. Konstigt i alla fall, jättekonstigt tycker jag nog. Ja, och Meta planerar nya uppsägningar i veckan. Det gäller flera tusen anställda. Vad är det för jobb de där människorna gör egentligen? Vi kan väl säga så här att i myset förra kontor, eller var det i fredags eller om det var onsdags, ja, något av dem i alla fall, det kan vara ungefär 1000 på första timmen sådär, och så går det andra timmar, men sen så är det tvärnit alltså, så händer ingenting. Men det är uppenbart att det händer mer grejer, men det blir lite komiskt sådär. Men det var den dagen då, det var onsdag eller fredag då. Eller om det var i måndags, det kommer jag inte ihåg. En dag i alla fall. Då var det 69 visningar på första timmen. 150 likes. Ja, men alltså så. Och det är ju uppenbart då att Meta har hållit på en massa olika saker, men nu får man ju liksom acceptera att det är så här, och så spelar vi efter det, för ja, det här ska ändå växa organiskt, så spelar inte så stor roll alltså på det viset, men lite komiskt ändå alltså. Ja, och vad är det de gör egentligen på jobbet, och det här är väl ingen som vet det riktigt då. Ja, som sagt, och nästa pandemi, ja, vi får väl se helt enkelt vad som blir vad i det här. Ja, och man har slagit till mot Vonovias huvudkontor då. Största bostadskoncernen alltså i Europa. Massor med lägenheter i Sverige. Vad är det här för något alltså? Ja, märkligt alltså. Mycket, mycket märkligt. Ja, vad ska vi säga egentligen när det kommer till den här typen av dumheter som pågår nu? Det är ju inte otydligt alltså. Det är det inte. Och Sverige ska vara värd för NATOs möte för försvarsindustrin. Det är klart redan innan vi är med i NATO. Ja. Ja, det är ju inte utan att det känns som att det ligger i, inte farans riktning, men att det tack och lov ligger i någon riktning här att en viss del av svenska statsförvaltningen kommer att överföras på annan part då, man säger. Ja, det verkar lite så. I det fallet skulle man kunna säga att vid förekomsten av valfusk i USA, eller vid förekomsten av uppdagat valfusk i USA, så känns det väl som att det kanske finns en del statsförvaltningsdelar som kanske inte ska hålla så särskilt självbestämmande längre, som man kanske kunna säga. Jag tror inte det är vågat. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det är du vågat att säga så. Eller är det någon annan då liksom, man tänkte lämna över då, ja, till Moldavien, eller vilka är det som ska man lämna över vad till här till NATO? Det blir väl kanske mera, och om det inte är Joe Biden eller underlivsporslinjen, vi kan hoppas att det är då, ja, ska vi hoppas på Michelle Obama med Hillary som visar en stund alltså. Biden kan vi nog inte räkna med så särskilt länge till, det verkar inte hålla. Nej, jag hoppas på Michelle så alltså. Och ja, Michelle rycker in. Ja, gillar du Michelle sköter ÖB-händet liksom. Ja, men det vore ju lite skojigt sådär tycker jag faktiskt. Faktiskt, ja.
Det kan jag tycka. Ja. Och Kinas utrikesminister Qin Gang noterar vikten av att utveckla förbindelserna med Ryssland in i en stabil värld. Och det blir naturligtvis lite halvsekt för alla andra. Mm. Det får man ju förstå. Och Mikael Wiehe försöker då... Det är väl frågan om vad han försöker med där. Och det kan jag väl inte säga att jag... Ja. Han får gå för någonting annat än vad jag tyckte från början nu. Men det är bara så alltså. Det är bara så. Ja. Och... ja. Fantastiskt alltså. Och att uttrycka sig som nationalister då, som SD och AFS och sådär, som helt skiter i att kritisera globalismen. Det är ju tack och lov så att de här människorna som har röstat på Sverigedemokraterna och AFS har börjat förstå att det här är ju någonting helt konstigt. Nu står hela världen och skriker på de här jävla svenska globalisterna. Och Börje kan hålla sig själv runt vristerna liksom. När han står i bryggan nu. Han börjar bli supermjuk alltså. Och nu är det bara att sätta rull på han så rullar han lite lutar. Mm. Ja, jag vet inte. Speciellt alltså. Mm. Och det här med migrationen. Ja. Vad är det för någonting som sagt? Ja. Hur pengar skapas? Ja, det vet jag faktiskt lite grann om sådär. Och ja... Ett klipp från 2014. Det finns lite andra grejer kring det där klippet som är lite intressanta. Det kommer komma upp våra lider också. Inom kort faktiskt. Ja. Mm. Varje dag får vi kontaktas via personer som får sina bankkonton stängda, säger Finansinspektionen. Mm. Ja, vad ska man säga? Ja, vad har myndigheten gjort åt det då? Det är inte deras problem. Vems problem är det? Är det att myndigheten tar upp det på något vis här? Men det är väl enskilda vinst- och maximeringsintressen. Det ska väl i så fall då Finansinspektionen skita höger fan. Är de dumma i huvudet eller? Det är liksom inte så mycket att be för. Det har inte de att göra. All offentlig makt, jävla arslen liksom. De har ingenting att göra med bankerna. Det är ingen jävla offentlig makt. Är det liksom något problem här eller? Att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken kan ju upplevas som ett problem. Ja. Kanske Finansinspektionen är det egentliga problemet, höll jag på att säga. Men till den kom ju därifrån. Det är ju de som har satt dit så många så att amerikanska myndigheter är tvungna att höra av sig i Sverige och säga era banker tvätta pengar. Inte småskaligt, nej. Storskaligt. Ja. Så. Ja, jag vet inte. Ja. Lite udda kanske. Lite udda kanske, ja. Sådär. Mm. Ja, kära vänner alltså. Det är dråpligt och det blir ta med fan knappt dummare alltså. Det går inte av för hacker, men om man inte inser att en enskilt kontrollerad vinstmaximerande försvarsindustri främst ser till sitt eget intresse och inte till några andra länder, då har man stora problem alltså, som kommer nu. Och ett års krig i Ukraina har gjort problemet tydligt. Västvärlden har stora svårigheter att få fram tillräckligt med vapen och ammunition som Ukraina behöver för att kunna föra ett krig eller försvara sig då. Problemet blir än värre av Sverige och rader av andra västländer samtidigt bestämt för att satsa mer på det egna försvaret alltså. Ja, det är det produktionskapacitetsutnyttjandet alltså. För det är väl så att om vi beställer för ett annat land då, vår svenska krigsmaterielindustri, men de betalar ett betydligt högre pris, så levererar man inte först till dem, för det är inte vinstmaximeringen som styr alltså. Eller? Ja. Men alltså, ja.
Det är alltså bortom löjeväckande. Bortom löjeväckande. Alltså. Produktionen av nya pansarskott, luftvärnsrobotar, stridsfordon med mera tar dessutom väldigt lång tid. Och det går trögt för regeringar och myndigheter att bli klara med nya beställningar. Systemet fungerar inte för krig. Vi har en försvarsindustri som är byggd för ett Europa i fred, säger Jan Pie, generalsekreterare för ASD, de europeiska försvarsindustriföretagens intresseorganisation. Den direkta effekten av att det är försvarsindustriföretagen i Europa som inte klarar av att få fram allt vad Ukraina behöver. Ja, detsamma gäller även för de amerikanska företagen som är de överlägset största inom försvarsindustrin. Vi är i ett oerhört bekymmersamt läge i Europa. Och man har helt enkelt inte haft någon förberedelse för hur det ska fungera vid en stor konflikt, säger Jan Pie. Vi har bara bedrivit den här försvarsindustriella verksamheten, alltså den militärindustriella verksamheten, för att tjäna pengar helt enkelt. Man har inte tagit några hänsyn till vad som händer operativt. Det är ju fantastiskt alltså. Ja, det är ju liksom... Det är så jävla dumt så det liknar ingenting alltså, helt enkelt. Jämfört med andra branscher tar försvarsindustrin ofta längre tid på sig innan de får upp produktionen. Jan Pie förklarade med att kunderna är rätt annorlunda. Det finns ingen öppen marknad utan försvarsföretagen säljer bara till olika länders regeringar. Ja. Det gör systemet mycket mer trögrörligt. I princip är det politiska beslut bakom varje affär, säger Pie. Ja, och det tar nästan alltid lång tid innan politiker och myndigheter verkligen lägger en riktig order. Och det gäller även nu när det är krig i Europa. De flesta av västländerna själva håller på att stärka sina försvar. Det är ett jätteglapp mellan den ökade politiska ambitionsnivån och konkreta beställningar, konstaterar han. Ja, jag vet inte. Det finns ingen quick lösning på det här, eller quick solution då, nej. Ja, det trögrörliga systemet har byggt upp i fredstid för att hålla nere kostnader. Ja, då har det varit acceptabelt att ta många år för militären har behov av ny material till att politikerna bestämt sig. Myndigheterna som FNV har lagt sina beställningar och industrin till slut levererat. Ja, nu är det betydligt mer oroliga tider, ja. Vad ska vi säga? Vi behöver ett helt nytt och mycket snabbare system, och då måste vi först bryta ner enormt starka strukturer. Det är ingen omöjlig ekvation. I grunden är det mesta fråga om politiskt ledarskap och budget, säger Pie. Vad sägs om att inte hålla på med de där jävla krigen? Jag menar, om krig är den misslyckade politikens förlängda arm som de håller på att skrodera om att det är. Jag menar, då kan man väl säga så här, vad är betyget åt alla politiker vi har haft som har lett oss till att vi hamnar i den här situationen? Vad är det för betyg? IG, ja, precis. IG, ja, det är det. Ja. Ja, jag vet inte. Ja. Jan Pie räknar kallt med att ta rejält med tid när systemet ändras och den europeiska försvarsindustrin får ordentlig fart på produktionen. De här frågorna kommer att vara en utmaning för Europa de kommande 10 åren. Förhoppningsvis har vi en riktning mot hur det kan lösas innan vi når slutet av vårt tionde. Fungerar inte för krig, försvarsindustrin. Ja. Det är de där som ska möta i Sverige då. Ingen optik. Nej. Det kanske är så skit. Det är inte det att vi inte behöver militär, för det behöver vi. Men frågan är om vi behöver... Vad ska det vara till för? Kanske ska det skydda den konstitutionella grunden och befolkningen, kan det vara något? Konstitutionen utgår från alla myter också. Ja. Så där, ja. Det är inget folksamsbegrepp i alla fall, nej. För de flyttar ju på sig, så blir det krångligt. Ja, jag vet inte. Ja. Risk för ny prischock, något i ruttet i mathandeln i Dagens Industri. Ja, det tror fan det alltså. Ja. Det är väl rätt såklart så, va? När det till och med står i Dagens Industri var det till och med. Ja. Dagens PS, AstraZeneca har dubblat exporten till Ryssland. Var det sanktioner dit? Ingen klocka. Varför gör inte USA någonting? Varför nitar man inte på de här?
Är det därför att Tiller har fått betalt, eller Bill Clinton fick betalt av Ericsson, eller är det för att kanske man vet att det är så alltid här och att nu får det vara slut med det, och därför låter man det hållas för att exponera det så människor ska förstå, människor ska se optiken när det kommer upp och undra om AstraZeneca dubblat exporten till Ryssland. Ja, nej, jag vet inte, alltså det är bara en, så där lite löst hållet alltså. Det skulle kunna vara så, men man vet inte det. Alltså så. Förtroende för regeringen rasar riktigt, riktigt dåligt. Ja, det kanske spelar någon roll om vi har dem, eller har vi dem ens? Spelar det någon roll då? Ja. Spelar det verkligen någon som helst roll i annat än för vad som ändå komma skall? Jag vet inte. Ja, det är så speciellt, ja. Som sagt, vi har en del att diskutera framgent också. Finsk djurpark sköt sköldpadda med gevär. Det var 50 år gammal. Jag undrar om svenska genetiker har utfört mycket eller lite experiment på den finska befolkningen. Ja, man kan väl fundera på det kanske. Ja, sådär alltså. Och den kommunala toppchefen i Sundsvall fick gå. Hon skulle reda upp en härva då på 100 miljoner i underskott. Det gjorde hon, och sen blev hon, så att säga, fick hon gå av personalskäl då, så att säga. Men fick ändå avgångsvederlag och allting sånt där. Men kvar står en jävla massa missnöjda kommunanställda. Undrar vad det där var för någonting. Kan det vara så att själva var inte den här hon, vet hon Rodriguez var i Ekobrottsmyndigheten där? Hur var det med det där då? De har aldrig tagit någon knappt. Och de lägger ner saker som man inte tror är möjligt att de lägger ner. Ja, jag vet fan alltså. Och så här avslutningsvis alltså. Vi har upprepat en falsk myt om Sverige i åratal. Sedan millennieskiftet har tjänstehandels andel av svensk export ökat med 50% medan varuhandeln stått still, skriver Fredrik Segerfeldt. Tänk på alla konsulter inom teknik och PR-management och som antingen gör arbete i Sverige och skickar resultat till andra länder eller som åker till andra länder för att genomföra arbetet där, skriver Segerfeldt då. Sverige är inte det enda exportlandet som, eller inte det exportlandet vi tror det är. 6 av 10 exportkronor består idag av tjänster och den andelen har stadigt ökat, skriver Segerfeldt på Almega. Vad tänker du på om jag säger export? Sverige är en liten handelsberoende ekonomi med stora internationellt framgångsrika industriföretag som utgör grunden för svensk välfärd. Känns det bekant? Företrädare för såväl regeringen som näringsliv har upprepat liknande budskap i decennier. Nordea har satt sig i vårt medvetande. Och det är bara ett problem. Det är inte sant. För det första i Sverige är inte någon liten ekonomi. Bland världens 212 ekonomier så hamnar vi på 24 plats. Ur ett globalt perspektiv är vi alltså en stor ekonomi. Och det beror naturligtvis på, inte på att vi är många utan på att vi är rika. För det andra är Sverige inte mer handelsberoende än jämförbara länder, tvärtom. I 16 europeiska länder är utrikeshandeln viktigare för ekonomin än här. I Belgien har handeln med omvärlden nästan dubbelt så stor betydelse som i Sverige. För det tredje, Sverige sticker inte ut som land med stor industriexport. Vi har däremot en större andel tjänster i vår export än de flesta andra länder som är liknande då. Faktum är att 6 av 10 exportkronor kommer från tjänsterna. Alltså. Ursäkta. Såväl internationellt som i Sverige växer tjänstehandeln. Sedan millennieskiftet har tjänstehandelns andel av svensk import ökat med 50% medan varuhandeln stått still. Vi står mitt i en grundläggande förvandling av våra ekonomiska relationer med omvärlden. Men få verkar inse detta. Ja, konstigt det där. Alltså det här med paradigmskiften. Ja. Vad är då export av tjänster? Inte fasiken åker man till andra länder för att klippa sig. Nej, det är inte ovanligt att svenska advokater ger juridiska råd till en kund i ett annat land eller att svenska arkitekter gör ritningar åt utländska kunder. Och det är dags att uppdatera vår bild av såväl globaliseringen som Sveriges roll i den här. Och tänk på alla konsulter inom teknik, PR och management som antingen gör arbetet i Sverige och skickar resultat till andra länder eller som åker dit då. Ja.
svensk sport av det som är, ja, det statistikerna kallar övriga affärstjänster. Det är ungefär lika mycket som hela försvaret. Ja. Och tänk hur mycket IT-arbete som görs på distans från andra länder. Mm. Det traditionella, ja, statistiken fångar dock inte upp alla de tjänster som skickas över världen. Mm. McKinsey Global Institute räknade med att tjänsteinputen i de varor som exporterades, det är immateriella tillgångar som multinationella företag skickar till sina dotterbolag runt om i världen, samt digitala tjänster som till exempel Wikipedia och YouTube som konsumeras över nationsgränser, fann att de tjänsterna vida överträffar varorna när det gäller internationella flöden. Ja, jag vet inte. 10 mars träffas EUs utrikeshandelsministrar för ett möte här i Stockholm. När de pratar handel kommer de med stor sannolikhet att ha stora containerfartyg för ögonen, och tjänsterna kommer att hamna i bakgrunden. Det är dags att uppdatera vår bild. Mm. Ja, men då kanske det är så att vi kanske inte behöver, vi är nog inte så exportberoende då. Mm. Det kan ju vara så att folk skattenäriga i de här sammanhangen när det gäller tjänstegrejerna. Ja, oh, jag vet inte. Ja, oh, konstigt det där alltså. Mm. Gynnar det globalisterna eller befolkningen? Otroligt svår fråga. Jag vet inte om det var så svår fråga. Helt givet om det där gynnar nu. Och jag tror inte det är läge att fortsätta med det faktiskt. Nej. Nej, det tror jag faktiskt inte. Och med det, kära vänner, så får vi väl anse att piglördagsmyset är till ända. De här blir ju väldigt långa nu. Det är ju liksom inte mycket att be för det. Man hinner liksom inte halvvägs ens alltså. Mm. Faktiskt. Mm. Det är speciellt. Det är speciella tider. Ni är speciella. Ni är jordens bästa internetpublik, hur lätt som helst alltså. Ni har en överblick som, ja, inte finns på den här, på bredden i samma omfattning i någon annan befolkning. Per capita inte ens nära, om vi säger som så. Inte ens nära. Med det, kära vänner, så får vi tacka för uppmärksamheten under det här piglördagsmyset. Och sen hörs vi allra senast på fredag då. Mm. Och så får ni ha en härlig piglördagskväll. På återseende.